Välkommen till Lidingö stadsbiblioteks instruktionsfilm för tjänsten Biblio. Via Biblio kan du läsa e-böcker eller lyssna på ljudböcker. För att använda tjänsten behöver du en smartphone eller en surfplatta och ett lånekort på biblioteket. Du hämtar Biblio-appen antingen från Google Play eller från App Store beroende på vilken hårdvara du använder. I vårt exempel använder vi en iPhone, så vi hämtar appen från App Store. När du öppnar appen frågar den vilket bibliotek du vill låna ifrån. Den ber också om ditt bibliotekskortsnummer och den PIN-kod som är kopplad till bibliotekskortet. Du måste också godkänna användarvillkoren för att komma vidare. Via menyn längst upp till vänster kan du se dina lån, du kan söka böcker via kategori eller fritext och hantera appens inställningar. Det finns också ett stort hjälpavsnitt tillgängligt med frågor och svar kring hur du använder appen. Tryck på titeln du vill låna. Du ser om det är en ljudbok eller en e-bok på den lilla symbolen längst ner till höger. För e-böcker trycker du låna och sedan läsa. Likadant gör du för ljudböcker. Tryck låna följt av spela upp. Vill du försäkra dig om att böckerna är tillgängliga även när du inte är uppkopplad mot internet, så går du till Mina lån och drar det lilla reglaget till höger för varje titel. Lånetiden är 28 dagar och böckerna lämnas därefter tillbaka automatiskt. Mer information om ljud och e-bokslån kan du hitta på bibliotekets webbplats, wwwlidingose bibliotek